Hej, jag heter Emelie Sundberg och jag jobbar på Kulturskolan. Och Kulturskolan är ju ett ställe där man kan komma och få lektioner i olika kulturämnen. Musik, dans, bild, teater och lite annat smått och gott. Vi åker även ut till skolorna och har lektioner där på plats. Och vi gör verksamhet hela veckorna långa. Min favoritplats är Sandviken. Jag gillar ju Högbo och djur. Jag gillar smådjursparken där det finns alpackor. Men jag gillar ju självklart också Kulturcentrum där vi är nu. Min koppling till Rapatac just nu är att jag jobbar tillsammans med Lisa och andra där i projektet som är i Sandviken. Och sen har vi också många elever som både går på Rapatac och går på Kulturskolan. Kulturskolan står för att alla barn ska få tillgång till kultur och möjlighet att lära sig.